Henok Goitom med AIK såg till att vinna med 2-0 mot IFK Norrköping och gjorde ett väldigt bra genrep, får man säga. Ja, vi är väldigt solida försvarsmässigt. Vi kanske borde kunna hålla bollen lite mer. Det känns som Norrköping hade mycket mer boll än vad vi hade. Men det är någonting som vi får träna på. Det är bra att få en motstånd som Norrköping som kan göra oss en sån här match. Då kan vi se senare vad är det vi behöver förbättra oss på. Det har varit lite av en snackis just AIKs anfallsspel. Bristen på mål har det pratats om. Men idag kändes det som det fungerade mycket, mycket bättre än vad det gjort tidigare. Ja, vi hade ju några målchanser i första halvan också. I andra halvan hade ännu mer chanser. Så det gäller liksom bara att sätta dit dem. Men som sagt, jag tror att några saker föder andra saker. Och det är att kan vi hålla bollen lite mer så har vi också mer kraft för ja, kanske sätta dit målchanserna och komma till ännu fler målchanser. Och det är någonting vi ska nog prata om ihop oss, hela laget. Vad är det vi ska tänka på så att vi kan ha lite längre anfall. Samarbetet mellan dig och Kirpic, hur känns det? Känns bra. Han är väldigt, väldigt lyhörd. Även om inte han kan engelska så kan han vissa få ord och det räcker. Och jag tror att båda två är tillräckligt smarta för att se vad den andra gillar att göra. Så att, det funkar mycket bra hittills och jag tror att det blir ännu bättre med tiden. Din fysiska status spelar ändå, vad blir det, 60 idag? Hur är det? Jag tror att man tar det som det kommer. Varje match har sin egen prägel och får vi se nästa vecka hur lång tid. Ibland kan det vara så att man har bollen i de flesta minuterna av matchen och då är det kanske lite lättare att spela fler minuter och i vissa matcher så har man kanske mer försvarsspel. Så jag tror bara att man ska inte koncentrera sig på några minuter utan mer att man får ta det som det kommer och sen när man väl känner sig trött så vet man att det är därifrån man tar det till nästa gång.